fan. Jävlar alltså. Ja, idag har vi en Audi A7 då, från 2011 och den här bilen har fyrhjulsdrift och en 3 liters V6 diesel. Så det finns ju kraft så det räcker. Poppa huvudet, Anders. Ja, vi kan väl poppa upp huvudet så får vi se. Ja, här har vi den här berömda plastkåpan. Jag tänkte att det skulle komma så småningom. Här ser man ju inte mycket motor alltså, för det är ju en stor plastbit där. Men man får väl lita på att det finns en motor där under. Det här är då motorn i bilen här och det är en 3 liters V6 diesel som original har 240 hästkrafter, men nu har den blivit lite optimerad så nu ligger det på 290 hästkrafter och de som vill veta newtonmeter så är original 510 ungefär och numera är det då närmare 530. Jag tänkte att vi kunde gå igenom inredningen lite. Ja. Så jag öppnar upp här. Kul. Här hoppar jag in då. Ja, vi kan väl provsitta. Jäklar, här satt man skönt. Ja, det är ju skinnsätena va? Jäklar. Det finns ju massa olika skinnsäten. Ja. Och det här är en variant och sen finns det ju som man kan förlänga för låren och grejer, men inte just i det här exemplaret. Nej. Ja, men man sitter riktigt bra här. Här kan man ju sitta och köra väldigt långt. Skönt känner man ju. Många timmar kan spenderas bakom ratten. Ja, det känns ju verkligen som att allt är fokuserat häråt. Man sitter som föraren här och då har man allting riktat mot mig känner jag. Ja. Ja, det är föraren i fokus. En riktig cockpit. Ja, faktiskt. Säga. Oj, fan fränt. Såg du? Ja, där går det också med. Då finner man. Inte. Jag tänkte visa baksätet också då. Nej men, hallå! Hallå! Ja, här sitter man ju jättebra. Jag har ju benutrymme kvar här. Jag har utrymme till taket. En näve ungefär. Och jag är ju 1,78 ungefär. Ja. Då vet man det. Jag var lite orolig faktiskt för baksätet att man inte skulle ha så mycket utrymme. Men det måste jag säga, det är klart godkänt. Ja. Bilens ägare stoltserade med att det även gick att styra klimatet i baksätet. Är det något du ser något om? Titta då, ja här. Och det finns ju väldigt mycket att styra med här. Det finns lite rattar där. Ja, både sätesvärme och air condition här bak. Oj. Ja, det är ju, måste jag säga, riktigt härligt. Det är ju faktiskt en lyx. Kalossen är helgalvad så om man skulle få något lacksläpp eller så rostar inte bilen. Och det har faktiskt hänt här att det har blivit ett litet lacksläpp. Men det var ju bara att måla över då för det som sagt rostar ju inte då. Det är plus. Det är riktigt plus, tumme upp. Ja, då ska vi titta på trunken här på A7an och trots att den är väldigt sluttande i design här så måste jag säga att det är väldigt stort bagageutrymme. Ska vi ta en titt på det? Ja men precis, det kan jag absolut instämma med. Man får ju plats gott och väl här. Man skulle ju faktiskt kunna sälja sitt hus och bo här bak. Det bevisar ju Anders här. Så nu ska Anders få hoppa ut här så fortsätter vi kolla på trunken. Då ska vi kolla här. Det finns inte så mycket förvaringsutrymme under bagagetrunken här utan det är ju reservdäck då. Sen har du bra med lastsäkringar här. Och även lite extra fickor här. Nu är det lite annat i dem. Men över det stora hela måste jag säga att jag är ganska imponerad över bagageutrymmet. Vem är den här bilen till för då? Ja, jag skulle säga att den är till för folk som inte behöver en kombi kanske. Men ändå vill ha något lite speciellt.
Ja, man sticker ju ut på parkeringen med den här. Ja, verkligen. Det ser ut som en riktig VD-bil alltså. Ja. Men den är ju samtidigt inte i samma klass som Audi A8 till exempel. Nej, ja, det är ju ytterligare ett snäpp. Ja, det är ju riktigt. Då är man ju diktator deluxe. Men den här bilen, man märker ju när man är uppe i lite högre hastigheter att den här trivs ju bra på autobahn alltså. Ja, det är den ju nästan byggd för. Ja, alltså är du en diplomat som åker mycket ner till Tyskland och mycket i autobahn, då är en sån här bil, går inte att få något bättre nästan. Nej, men den här motorn då med den kraften som är, det är ju ändå lagom på ett sätt. Det är ju, man kan ju köra snålt också liksom. Och ja, det är en lagom bil på många sätt. Lagom bil med 290 hästar. Ja, men en vandringssägen som finns med Audi är ju att man gärna ligger nära bilar framför sig. Ja. Är det något du känner då? Växer hornen lite extra nu? Ja, alltså inte att jag vill ligga nära någon kanske sådär. Men jag vill ju gärna köra om nu när man har den här... Du vill bete dig lite aggressivt i Ja, trafiken. man har den här lilla besten. Ja. Det måste jag säga. Det är alltså... Ja... Jag kan förstå att de vill om när de har de här, men när man har ju betalat för väldigt många hästkrafter och man har ju fått väldigt många hästkrafter och den ligger ju väldigt bra på vägen. Så då hamna bakom Nisse och Greta som är ute och söndagskör kanske inte är det roligaste som kan hända. Men det är något med bilen ändå alltså. Ja, men de där hornerna kommer nog fram. Om vi ska sammanfatta Audi A7 så är det nog körupplevelse som får komma först. Den går oerhört fint på vägen och den följer vägen som att köra en go-kart nästan. Så blir man ju chockad av hur snygg den är. Alltså, det är riktigt bra former. Speciellt i drönarfilmerna som ni har sett redan. Det är ju otroligt bra designad bil. Alltså. Verkligen. Det är ingen bil man tröttnar på att parkera på parkeringen och titta tillbaks på liksom så. Nej, så jag kan förstå att man faller för den här faktiskt. Och en väldigt tidlös design är det. Den här bilen har också en vinge då som kan åka upp och ner av sig själv. Den åker upp när man kör i 130 och uppåt. Och det är ju lite tråkigt i Sverige för det finns ju inga 130 vägar här. Men då finns det också en knapp som man kan trycka på den knappen, då åker vingen upp då sen. Om man verkligen vill ha den, då är det en 10 alltså. Ja. Någon som verkligen väljer den. Ja, jag tror också det. Alltså man blir ju inte missnöjd om man köper den här bilen. Nej, jag skulle nog kunna ge 7. 7 av 10 Jonas-ringar. Ja, jag får 7 Jonas-ringar av mig. Faktiskt. Och där det brister är kanske att jag känner den är inte så personlig. Jag vill ju ge den mer. Så ska vi säga 7,5 Jonas-ring? Ja. Så då har vi bestämt oss. Audi A7 får alltså 7,5 Jonas-ringar av 10 möjliga. Jonas-ringar är tyska som alla vet. Ja. Skål! Skål!